så mycket för mig och tack så mycket för Nina. Nina och Kim avslutar ju såklart med fettklappen och lyssna till ditt hjärta, sjung gärna med. Jag skulle ge vad som helst bara för att få vara nära. Om du fick se, om jag fick visa dig hur allting är och vad du är för mig, då skulle du nog förstå att jag vill bara få. Du skulle förstå. Är ni med? Lyssna till ditt hjärta som vet vad du känner. Och det finns ingen annan än du som bestämmer. Lyssna till ditt hjärta, du har allt inom dig. Och det finns inte någon som till jag var lite sitt.